Det är tisdagen den 27 november 2012. Klockan är 20.00 och vad händer då? Jo, då händer slashat. Varje vecka, vecka ut, vecka in. Alltså det spelar ingen roll om det regnar. Idag har det varit svartvitt i Göteborg. Det blir ändå slashat. Ni kommer inte undan oss från att vänster-EP. Vi är som en, någon form av virussjukdom. Som inte är mottaglig för antibiotika, eller jag på att säga. Men virus och antibiotika har ju faktiskt inte att göra med varandra. Det var inget. Ett virus som inte drar. Ja, det är ju penicillin, men det är inte mot virus. Utan mot infektion. Just virus och infektion är inte samma sak. Och här, med risk att få alla läkare på mig. Oj, hur snabbt jag derailar den här showen in i ett område jag inte kan. Jag måste skärpa mig. Ja, jag håller med. Ja. En gång i veckan, alltid. Alltså, jobbar vi varje vecka. Mm. Och vad ska vi göra den här veckan, Jesper? Vi ska lyssna på tekniknyheter, va? Precis som vi upplevt dem under veckan som har gått. Igen, stridström. Jag kan ju tisa lite om vad jag ska prata om här. Vi ska kika på hur man kan, kanske eventuellt, skaffa sig en egen gratis Windows 8-kopia. Och det är Microsofts anledning, eller fel, eller hur man nu vill se på det. Ska vi kika lite på det den här Mars Rovern har hittat där ute på Mars. Och så ska vi även kika in på lite Black Friday-statistik och kanske även dyka ner lite i Facebook och vad som händer där. Jag tror du skulle säga Black Ops 2. Jag tänkte äntligen... Nej, Friday. Som jag har spelat Black Ops 2, mer om det lite senare. Men min ämnen, vad ska jag prata om? Jo, såklart ska jag prata också om Facebook faktiskt, Jesper. Intressant. Om eventuellt 4G på Nexus 4 och Gangnam Style. Det går som på tåget, den här låten. Men mer om det lite senare. För vi har ju pollar att ta hand om, Jesper, va? Vi har ju det. Ska jag ta och kanske kika på förra? Eller känner du dig mest lämpad för den? Tar du förra så dricker jag lite te så länge. Tänker du på strömförbrukningen på dina elektronikprylar? Var det förra veckans poll verkligen? Nej. Det vet jag inte. Det kändes så länge sedan. Alltså det är en gång i veckan, kanske är för sällan. Det var i alla fall frågeställningen under förra veckan. Apparently. Och alternativen var de vanliga, absolut och absolut inte. Och här var det minsann jämnt den här veckan. Absolut inte vinner med 55% mot ja, de absolut på 45% då. Med andra ord, en svag majoritet utav er lyssnare helt enkelt som inte tänker på vad era prylar kostar i strömförbrukning, vare sig när ni köper dem eller senare skede. Frågan är då högst lämplig, Tommy. Tänker du på strömförbrukningen? Ja! Du gör det? Nej, alltså inte så att jag springer runt över en elmätare och kollar så, men ändå att jag känner att ja, jag köper nog hellre LCD än plasma, för plasma drar mer ström och får inbränningar, tror jag fortfarande att de får. Och lite så, och även investerat lite i ett Nexa och Tellus-system så jag kan stänga av lampor och sånt när jag inte är hemma. Och klart, ja, elektronikprylar är en lampa på sitt sätt. Och även fundera lite på att börja jobba lite med datorn och få ner den i viloläge och sånt där när jag inte är hemma och den grejen. Ja, men lite så. Absolut. Jag bryr mig. Inte så att jag anpassar mitt liv ut efter det, men bryr mig faktiskt. Du då? Ja, du gör inte det då? Det lät annars så. Nej, jag är absolut. Va? Kanske inte så att jag står och jämför den här eller vad heter det? Energimätaren som sitter på elektronik nu för tiden med en liten skala hur energisnålen är. Men absolut, jag tänker mer på det. Inte så mycket i köpet utan i hemmet. Vad är igång? Och någon gång jag fick kanske någon lite saftig elräkning och tänkte jag, vilka prylar är det som faktiskt står igång och gör ingenting stora delar av dygnet? Och glassbilen. Vad sa du? Glassbilen. Lastbilen har inte på jämt. Glassbilen, Jesper. Ja, nej, den har inte på dygnet runt. Ja, vad skönt. Nej, men så jag har faktiskt börjat slå av lite saker. Nej, jag har inte slått av sakerna. Jag har vänt på det. Jag slår på dem när jag behöver dem istället. Och på det sättet kan man faktiskt spara en del. Nu har inte jag en kamera kan snurra runt här, men bara i det här rummet till exempel så finns det prylar som drar fruktansvärt mycket. Även säkert i tjuvström av standby-lägen. Men här slår jag faktiskt av allting när jag inte befinner mig här. Och det visar sig i summan längst ner på räkningen. Men det är väl ganska billig el just nu, va? Förstod jag det som. Att de sa någonstans. Att de har mycket energidepåer eller eldepåer. Så att det är ganska lågt. Depåer, det finns ju egentligen bara en sorts depå. Det är ju vattenkraft. I övrigt, och det är ju lagrat i form av vatten. Så har det regnat mycket så har man ju stora depåer. Men så kan det vara. Men jag tycker, ja, el känns så dumt. I
det ska bara finnas där. Jag tycker inte man ska betala. Först måste jag betala för ledningen hit eller lånet av ledningen, sen måste jag betala för elen. Kan vi inte bara alla koppla in oss och vara nöjda så? Ja, nej. Tydligen inte. Jag tycker elen är dyrt. Men ja, jag har börjat slå av saken helt enkelt, för jag tycker elen är dyr. Och så kan vi passa på och säga skål till alla er som spelar Slashas dryckesspel, en grej som har ett initiativ från forumet där varje gång vi säger olika saker så tar man en klunk öl eller en klunk whisky eller en glas vin, eller ett glas vin behöver inte ta varje gång vi säger någonting. Vi kommer inte ihåg riktigt alla regler, men till exempel när jag påpekar att glassbilen åkte förbi, då är det skål. Då är det absolut skål. Om någon av oss påpekar att vi är en fanboy, skål. Mm. Och när vi nämner, och här kan ni då skåla ni som redan spelar, när vi nämner magnusjonasson.com så får han promo och ni får en liten grogg. Det är aldrig dumt. Och naturligtvis Tommys klassiska... Yes, sorry. Yes, sorry. Där har vi den. Och det fanns även bonusregler och annat. Ni får gå till forum.slashat.se om ni vill vara med i den här leken. Vi rekommenderar inte att ni leker den här på arbetstid, såklart. Ja, just det. Nej, och jag kan till och med sträcka mig så långt att det är nog dumt att spela det här under hela showen, för att man kommer gå i mål lite tidigt. Det känns som att... skitsamma, vi tar det sen. Vi har för någon kanske någon specialshow att vi gör någon form av dryckesspel under själva showen. När någon annan säger någonting. Finns en jäkligt kul dryckeslek som heter 21. Den ja, är rolig, Jesper. För den är jag jättebra på, har vi konstaterat. Nej, den är inte så bra på den. Ni som alla har spelat det, det är jättekul. Man räknar till 21 och så kommer man på reglet. Så man får inte säga 10, så man säger 9, 11. Och så blir man ju fullare och så glömmer man av att säga, och så säger man 10. Då får man dricka en gång till. Ni fattar. Skitkul. Jag tycker inte den är så rolig. Mest att den är rolig, men jag blir mest frustrerad över att jag inte kan komma ihåg högst grundläggande saker. Det är lite av poängen med leken. Skit i det, veckans poll, vi måste gå vidare. Det har gått 8 minuter där. Hur gammal är den telefonen som du använder just nu? Intressant frågeställning. För det är ju så att eftersom vi är fanboys, skål, så byter vi ju enheter ganska ofta. Så jag ska också dricka lite. Jag dricker te i och för sig. Te? Jag vet inte vad det är. Kanske gå och hämta en öl i pausen. Skitsamma. Så hur gammal är den telefonen som du använder? 0-3 månader, 4-6 månader, 7-9 månader, 10-12 månader, 13-18 månader, 19-24 månader, 22-3 år eller mer än 3 år gammal. Ni vet, det är bara in och rösta på slashat.se. Den här pollen behövs ju egentligen inte förklaras på något sätt och den är inte kopplad till något ämne. Det är bara vanlig fanboyism. Helt enkelt. Så ni får njuta av det tillsammans med oss. Nu kör vi ämne, EP. Vi har väl ingen personal? Jo, jag har någonting bakom mig. På slashat.tv. Ja, vad är det jag ser där bak? Jag vet inte vad det är riktigt. Jag kan tyvärr inte säga mer än så. Vi kör guerrilla marketing måste det vara. Ja, gorilla kanske också något man skulle prova på. Fast det är mer som en schimpans. Skit i det, nu kör vi ämnen. Dags för ämnen. Du får börja, Jeppe. För jag vill ha en gratis Windows 8-kopia. Stat. Ja, just det. Då ska vi gå på mitt första ämne. Just att Microsoft kanske har tabbat sig en liten aning i lanseringen av Windows 8 här. De var lite för excited att få ut det. Eller så glömde de bara bort att det finns sätt att ta sig runt kopieringsskyddet. För det är ju så att om det nu finns någon lyssnare där ute som har eventuellt förskanskat sig ett exemplar av Windows utan att leverera slantar till Microsoft, så har det med åren blivit lite besvärligare, men det har alltid gått att lösa på något sätt. I och med just Windows 8 så har det blivit ännu mer knivigt, trodde vi, fram tills det att Microsofts lilla, ska vi kalla det bugg, gjorde att det blev helt plötsligt mycket, mycket enklare. Vad är det då som hänt? Jo, det är ett litet säkerhetshål som har dykt upp här, och det låter helt enkelt den som har piratkopierat Windows 8 aktivera systemet så att du i slutändan sitter med en legitim licens för just den Windows 8-kopian. Och hur, jag ska inte beskriva exakt i detalj, det kan ni säkert googla reda på någon annanstans, men i grova drag så går det ut på att du installerar en piratkopierad version av Windows 8. Och då hamnar du i något som heter KMS-aktivering, Key Management something. Där du helt enkelt du aktiverar med vilket serienummer som helst du kan hitta på nätet. Så kommer du få 180 dagar trial och sen är det kört. Vad man sen gör är att man tar sig till Microsoft. För om ni minns ett gammalt Slashat-avsnitt så är det faktiskt så att Windows Media Center inte ingår i Windows längre, utan det måste köpas till som ett add-on. Och just nu är den här add-onen gratis. Så att det bara dunkar in sin e-mail på deras Windows Media Center plugin-site, så kommer den en länk och så får du ett serienummer som du knappar in.
När du knappar in det här serienumret så skriver den över licensnyckeln som du har lagt in från början. Och det gör att den felaktiga licensnyckeln försvinner, din Windows aktiveras och den här nedräkningen till 180 dagar försvinner. Helt enkelt är din Windows 8 nu. Istället för en crackad Windows 8-version så är den legitim Windows 8 Media Center Edition. Och det finns inget sätt att den kan kolla det här gamla serienumret för att det är borta och överskrivet. Mm. Jag har försökt testa. Problemet är att det är leveranstid på den här Windows Media Center-nyckeln på upp till 72 timmar. Och jag gav mig på att testa det här för mindre än 72 timmar sedan. Så jag har inte tagit reda på om det här kan funka. Jag antar att de kommer täppa till det här ganska så snart, men känner man. Men Tommy, du har bättre koll på det här med Windows 8 var väl helt plötsligt inte alls så dyrt som tidigare Windows-versioner. Så att det kanske inte ens är värt besväret. Alltså, det är väl som så här att om du har en existerande Windows 7-licens så är det väl förhållandevis billigt. 279 spänn säger chatten, och jag tror det är ganska bra att du kan göra en upgrade från Windows 7. Om du har köpt en Windows 7-dator efter 1 maj och innan 1 januari tror jag 2013. Något sådant. Jag ska ta på en helt vanlig kopia kostar också. Ja, det är ju Windows 7 Ultimate kostar 1900, Windows 8 kostar 899 kronor. Det är inte jättefarligt. Alltså, det är som sagt, jag har ju en touchskärm stående där nere i köket kopplad till en Acer Revo som kör XBMC. Och XBMC stödjer ju inte touch. I alla fall inte alltså, OpenELEX som jag kör XBMC på. Så jag klurar på om man skulle slänga in Windows 8 på köksdatorn. Mm. För där, det är ju där Windows ska finnas tydligen i köket. Ja, varför inte? Så jag skulle, men den 180-dagars trial-grejen där, den är bara att dra hem eller? Ja. Okej, okay. Då får vi ta det i eftersnacket helt enkelt. Så ska jag prova det. Provar du? Ja, men ska jag göra. Mm. För 180 dagar, det är väl ungefär så länge man innan man behöver installera om ändå Windows. Så att vi installerar om då 180 dagar. Efter 180 dagar startar den inte. Antingen beroende på att tiden har gått ut eller att du faktiskt använt datorn. Men vänta nu, 180 dagar, inte det typ 6 månader? Ett halvår. Men damn, det är ju sketlångt. Det räcker gött och väl. Och så 90 dagars trial. Härligt, Windows eller Microsoft är det. Ni börjar äntligen fatta hur vi vill konsumera era produkter. Dra ner priset till runt 500-lappen så kan man spontant köpa för att man är lite full en fredagkväll. Tror jag. Mm. Sånt händer. Men okej, okay, då vet vi om det. Att det och fråga, lagligheten i det här, Jesper, det är väl inte helt... Alltså, ja, det får inte en legitim licens, men det kan ju inte vara olagligt att... I och med att du kan ladda ner Windows 8 som trial och du kan skaffa pluginet utan... Allt det här görs ju direkt på Microsofts sida. Så det går säkert emot något användaravtal någonstans. Men jag vet inte. Du blir kanske inte satt i fängelse på livstid. Nej, det får vi inte hoppas. Det vore grymt elakt, känner jag. Och så framförallt så tappar ju Microsoft ytterligare en kund. Det har ju inte varit så där strålande försäljningssiffror, va? Runt omkring Windows 8, va? Jag kommer kanske komma till det lite senare. Ja, men då sparar vi på den punkten. Mm. Nästan. Jag ska prata i mitt första ämne om... är det dryckesspel detta? Android. Det är inget Google-ämne. Ja, Android lite. Nej, det är nämligen som så här. Att SVT Play, alla vet vad det är för något. Och SVT har en ganska medioker SVT Play-app i Android Market. Eller Google Play som det heter sedan något år tillbaka nu i alla fall. En kille som heter Kristoffer Persson tog sig ett eget projekt, hobbyprojekt på kvällarna. Och skrev ihop en betydligt bättre SVT Play-klient för Android som heter Play SE. Den här mannen har nu, eller killen, har nu anmälts för varumärkesintrång av SVT själva. Och appen då har ju följaktligen plockats bort då från Googles, eller Google Play. Första gången den togs ner, det har hänt flera gånger faktiskt, så var det för att han använde SVTs logga då på ikonen på appen. Sen så bytte han då loggan och namnet till Play SE och den fick vara kvar en stund. Men nu har de tagit ner den igen och det här är lite intressant, Jesper. Nu får du spänna upp öronen för att det är intressant. vad han gör är att han öppnar alltså SVT Plays hemsida på nätet. Hänger du med? Mm. Och eftersom det, då visar ju han i sin app SVTs logga från nätet. Aha. Och då hävdar de att det är varumärkesintrång. Och då hävdar han, vad fan ska jag göra då? Ska jag liksom modifiera själva hemsidan åt er så jag inte visar loggan?
Ja, slarvigt. Han har överklagat beslutet och tills vidare då, ni som är nyfikna på Play.se kan alltid ladda hem den på sidan, så att säga, sideloading. Ni kan googla er fram till det. Vad jag vill komma till här egentligen, det är ju att är det inte ganska illa att SVT inte ser värdet i att de har en fan? En fanboy? Mm, här kommer en liten klunk till. Ja. Alltså, var det en fråga? Nej, jag ville bara få in ordet fanboy. Mm, okay. För dryckespelet. Jag väntar. Nej, men just då, att de inte ser värdet i att någon faktiskt lägger sina eftermiddagar och kvällar på att koda en app åt dem. Det absolut minsta de kan göra är ju faktiskt att anställa honom. Eller i alla fall ge några timmars betalning för jobbet han har gjort och sen ta över appen och göra den officiell. För den är betydligt bättre än deras egen app. Jag tycker det är bara synd att det blir liksom byråkrati över det hela, att de börjar spela den här stora släggan liksom och verkligen slå ner dem som de gör. Jag tycker inte det är okej. Okay. Borde de inte se värdet, Jesper? Jo, kanske. Men jag har aldrig hört talas om någon apputvecklare någonsin som har sett värdet i att någon gör en bättre app av deras tjänst än de själva. Det slutar oftast med att legal team är separerat från utvecklarteamet och att de kanske inte alltid käkar lunch ihop. Utan det här är liksom två delar på samma företag som driver sina agendor, så att säga. Och jag håller helt och hållet med dig, Jesper, i det avseendet. Men alltså, det är ju en public service-kanal det här. Det är ju för att sprida innehållet till oss som faktiskt betalar för tjänsten. Och han skor sig ju inte på något sätt på SVT. Han ändrar ju inte någonting i SVT. Det är någon som skriver att det kan bero på deras avtal med rättighetsinnehavare. Och det gör det inte heller. För vad han har gjort essentially, som jag förstod det i alla fall, jag har inte använt appen själv. Det är att han gör en webbläsare som är customized. På samma sätt som jag gjorde InBrowser, som är en webbläsare som är anonym. Mm. Alltså att han... Det är en webbläsare som visar resultatet. Han plockar inte ner några videos och lägger på sin server. Han gör absolut ingenting som på något sätt kan stampa sig på fötterna. Och jag tycker det är synd att de skjuter ner han så här. Så frågar man chatten om den är reklamknuten. Det vet jag faktiskt inte. Om det är reklam i så kanske det inte är lika självklart. På andra sidan, om han får några kronor per dag för att folk klickar på reklamen i en app som bevisligen är bättre än SVT:s egna, så det är helt okej om man får en peng för det liksom. Nej, jag tycker det är synd. Jag ville få med det, för jag tycker inte det är inte bra agerat av SVT på något sätt, tycker jag. Sen så som du säger, Jesper, det är säkerligen så att utvecklarna på SVT tycker att det också är lika dumt, men de har ett legalt gäng som helt enkelt ska sno hans lunch, tycker jag inte är okej. Okay. Mm. Ja, jag håller med. Ja, tack. Då Curiosity, Tommy. Mm-hmm. Det är en sån där liten rover, en liten radiostyrd, ja, radiostyrd kanske en underdrift. En liten bil som duttar runt på Mars och gräver i sand och knackar sten och försöker lista ut vad som har hänt framåt och bakåt i tiden. Nu verkar det som att den här lilla rovern har hittat något som är lite intressant. Det är så att i ett område som heter Rocknest, det är väl vi som har döpt det till det, det är väl inte skyltat. Så har de med den här maskinen grävt upp lite sand som den har analyserat och tydligen då fått hela NASA att gå i spin. Och det här är ju forskare bakom hela det här projektet vi pratar om. Och de har lite sån inre konflikt att de vill ju såklart berätta vad det är de har upptäckt. Men ingen forskare vågar gå ut med förhastade slutsatser, utan då skrattas det friskt åt dem. Så att vad som har hänt är att NASA har lagt locket på hela det här i ett par veckor så de kan undersöka det här gruset de har hittat. Så får vi se vad det är de har hittat där. Men ingenting som händer i modern tid som inte slutar att någon säger någonting någonstans. Och i det här fallet så är det John Grotzinger. Det är en av de högst uppsatta på just den här Mars-expeditionen. Han kunde inte hålla sig i en radiointervju, utan han kläckte ur sig och nu citerar jag på svengelska. This data is not... Så står det inte alls. This data is gonna be one for the history books. It's looking real good. Och nu vet jag ju... Det här är ju intressant av två anledningar. Ett, att det kan vara ascoolt. Och två, att det här kan låta hur intressant som helst och vara hur boring som helst. Mm. För vi har ju hört stora... Åh, hevrika, vi har hittat en stor planet, en Earth-like planet. Och så slutar det bara med att den har liksom en komponent som skulle kunna passa under väldigt, väldigt specifika... De kan lika gärna hitta ett sorts grus de inte hade sett förr. Eller så har de hittat en xenomorph och är på väg att frakta hem det, jag vet inte. Vill du spekulera på vad de har hittat på Mars? Xenomorph vore ju inte bra. Ja, då ligger vi risigt till. Då ligger vi vet hur det går i Alien-filmerna. Ingen går vinnande ur en Alien-fight, det vet vi. Ja, det är väl Alien då?
Ja, men precis. Frågan är om man är medveten och förstår. Fast de har väl lite skitsamma. Vi ska inte gå in i det. Jag vet, så, det är förmodligen boring, Jesper. Det är att de har hittat någon liten molekyl någonstans som liknas vid någonting som vi kallar för vatten. Det är XB79 Walter. Mm. För det var Walters gripklo som fångade upp sanden. Och så ja, är det här glömt om 5 veckor. Och vems historiebok det landade, det vet jag inte. Men det är lätt att vara pessimist. Ja, men det kan ju vara något skitcoolt också. Jag hoppas ju på det. Alltså, men nej, det kommer vara skittråkigt. Det kommer håsas upp och så kommer kanske det kommer sättas i history of science books kommer det fastna i, men kanske inte i vanliga history böckerna tyvärr. Jag vet inte. Nu jag låter skitnägg och det är jag egentligen inte, men jag tror att det kommer vara lite okej. Men med vår vida kunskap på området så gissar vi att det här kan vara lite boring, men vi hoppas såklart att det är något roligt, fast inte Cinemorphs. Inte Cinemorphs. Vi har ju faktiskt Armstrongs löständer, tror Emil Bet i chatten. Har fått något. Nej, det är nämligen som sagt, vi har ju faktiskt flera lyssnare som håller på med raketforskning och annat i Slashat. Vi får ta till hjälp på dem. Kanske till med gammalt extra Jesper kanske komma in i showen och förklara ett och annat. Jaha, det kanske vore något. Det kanske vore något, säger Jesper och ser det väldigt obekväm ut. Vi går rast vidare till nästa. Nej, hon är snäll. Hon är snäll. Jag lovar att prata lite Gangnam Style. Vi ska prata lite Gangnam Style. Det är nämligen som så här då, att det är ju föga otippat för det tränade örat och YouTube-tittaren. Men Gangnam Style nu är den mest sedda videon på YouTube ever. Med blygsamma 833 499 683 stycken views vid skrivande stund. Och det gör den då på god väg att närma sig faktiskt 1 miljard views. Vilket är the fuck bara det. Den har 5,4 miljoner likes och 341 000 dislikes. Och videon som den petade ner från tronen var Justin Biebers Baby med fjuttiga 805 miljoner views. Lillkillen. Men alltså, sätt det i perspektiv. 833 miljoner visningar av ett YouTube-klipp. Det är många. Det blir ju en annan liksom. Alltså, jag är så fascinerad. Jag borde ju ha räknat ut här innan showen hur många megabyte som Google har tryckt ut. Bara på detta. Kan du få i uppdrag till nästa vecka? Jag kan ta det nu. Låt oss spekulera att det är 100 megabyte stor filen ungefär. Låt höra. Det är ju inte svårt att räkna ut. Jag ska bara tänka till konvertering. Ja, det är 83 alltså triljoner. Ja, precis. Det är 81 miljoner gigabyte. Är det. Sug på den. Mycket nu. 81 miljoner gigabyte har den videon skickat ut på nätet. Det är fascinerande. Och det har gått upp ganska mycket sedan jag skrev. Nej, det är samma fortfarande. De cashar ju fortfarande de här grejerna. Google. Intressant. Roligt. Och en liten minigrej här inför veckans forum. Tror jag, va? Får jag bara säga att jag har ju bidragit här. Hur många gånger då? Alldeles för många. Varför då? Är det tjejerna? Ja, precis. Ja. Det var en firmafest i fredags där jag hamnade vid ett bord. Där jag fick frågan, vet ni vid bordet varför ni har hamnat vid det bordet? Nej, tänkte jag. Så tittar man sig runt och så inser man att det här, det är ju mest sådana som har tillkommit här. Ja, då har de 6 nya stanställda fått sitta vid ett bord. Och får uppgiften att nolla sig själva. Ja. Och, du gillar inte sånt egentligen, va? Det är det värsta jag vet. Men det gick faktiskt rätt bra, för vi knäckte Gangnam Style. Sen var det bara ut i lobbyn och öva med videon på repeat. Och nu finns det på YouTube. Vänta lite här, vad sitter du och säger, Jesper? Ni kan få länken i eftersnacket, så har vi mervärde där också. Jag är redan igång och googlar här, vitre. Nej, jag hittar inget bra. Ja, jag lovar i show notesen så kommer ni få en länk till när Jesper dansar Gangnam Style. Mm. Promise. That's one for the history books, ska jag säga. Screw Rover liksom, eller Curiosity. Jeppe, alltså Gangnam Style. Fantastiskt, vilket bonusmaterial. Helt otroligt bra detta. Länk som sagt var i show notesen och i eftersnacket så kollar vi på den tillsammans. Så vi är precis att hålla på den. Om inte någon kan googla som en ninja. Gör ni det under liveshowen så får ni länka den. Gör ni det medan jag går på veckans forumstråd. Mm-hmm. Och det här är ju vanligtvis du som tar upp det, så pratar vi om det. Men det känns som att jag tar den här, så lämnar jag frågan över till dig, för det känns mer aktuellt än för egen del.
Alla vet ju att Magnus Jonasson är våran forumgeneral. Jag vet inte om han själv vill ha titeln, men han har inte sagt emot när vi kallar honom för det, så att vi säger så. Han håller ju full koll på vårt forum och letar varje vecka ut någonting han tycker vi ska ta upp in show och prata om. Och denna veckans tråd han har plockat fram heter Migrera från Locale till Tasker, och det är användaren Soder som på sin Android-telefon just gått från just Locale till lite mer avancerade Tasker. Och den som inte vet vad de här programmen gör, så är det väl egentligen program för att du skapar små... Tommy, ta över. Jag kollar på videon. Alltså du har hittat den. All right, då fortsätter. Såklart jag har gjort. Du skapar helt enkelt flöden av saker som ska hända baserat på tid, plats. Du kan få den att slå på wifi när du kommer hem. Du kan få den att hoppa in i GPS-navigatorn när du kliver in i bilen. Den kan ladda ner alla dina mejl när du kommer till jobbet. Och det finns liksom inga gränser för vad du kan hitta på för roliga saker. Locale är en liten enklare version. Tasker är en tydligt mer komplicerad version som kan göra mycket mer. Och Soda, han vill väl helt enkelt se hur han kan ta sina Locale-lösningar in i Tasker. För Tasker är en task and a half, så att säga. Tom, har du något att bidra med i den här frågan? Oppa, Gangnam Style. Vad fin du är, Jesper. Var den på tvären du hittade? Ja, precis. Från Dr. Bengt. Jag har faktiskt googlat fram den själv, men jag har ju lite inside info om Jesper. Alltså, jag migrerar från Tasker till Locale till Tasker. Den här frågan fick jag faktiskt på Google Plus från samma person, och vi diskuterade lite just det där. Och Tasker är ingenting för the faint-hearted. Det är inte det lättaste att faktiskt komma in i, och det är ännu svårare att förstå rent praktiskt. Det enda jag kan tipsa om egentligen, du ska egentligen skriva i topiken eller forumtråden, det är att det finns ju ganska många tutorials på Tasker. Och jag vet vad du tänker. Kolla på tutorials, vad tror du är någon jävla noob eller? Nej, det tror jag inte. Men gör dig själv en tjänst och kolla på några tutorials så du fattar hur tänket funkar med start- och sluttasks i en grej. Och vad actions är och vad events och allting. Det är svårt att förklara i text. Det är ännu svårare att förklara i röst. Men i video så gör det sig ganska bra. Jag ska se om man kan hitta den här tutorialen igen. Så är det typ på 2 timmar eller någonting runt omkring Tasker. Så ska ni nog få se att det finns en annan lösning för Soder. Men det finns forumet som jag sa under kategorin mobilt. Migrera från Locale till Tasker. Och alla ni i livechatten som inte hittar Jeppes skript, ni får ju ha lite Google skills. Kom igen nu. Där fixar ni. Jag fixar ju det. Ja, det är imponerande, för jag kan inte ens med egna sökmetoder. Nu vet jag var den finns, men jag försökte googla mig fram till den, men jag lyckas inte. Som en chef. Du sitter ju i Googles ficka, så du vet väl. Du kan alla deras operators när du söker. Titta, vad vackert. Mm. Tommy, ta oss vidare till ett nytt roligt ämne. Precis. Gangnam Style ska vi prata om nu med Jesper Söderlund. Nej, nu släpper vi det. Nu börjar han bli sur ut där borta. Räcker det? Nej, det går inte. Facebook, mitt första och enda Facebook-ämne den här veckan är att Facebook uppmanar sina anställda att byta från iOS till Android. Och nu tänker den blicksnabba här. Det har Jeppe redan haft med i showen. Han gav med en gliring på lunchen. Men jag tar med det ändå, för det har hänt lite mer nyutveckling i ämnet. Det är nämligen som så här, i Jespers ämne som han pratade om i forntiden, så handlar det om att det är ett problem på Facebook för att så få använder Android. Inte ens Android-utvecklarna i princip använder Android för att köra Facebook. Så att Facebook håller på med en kampanj just nu för att motivera sina anställda att faktiskt börja använda Android istället. OS. Och då har de gjort lite roliga grejer, som till exempel here comes the Androids, och så liksom device shipments, och ni vet, kan man säga Switch Today-kampanj på gräsrotsnivå. Do you droid food? Det är ju en liten wordplay på dog food. Och dog fooding innebär att man äter sin egen hundmat. Att man som till exempel jag, om jag bygger en tjänst så ser jag till att använda tjänsten bara för att se att den funkar liksom. Man använder sina egna produkter, och det är det de vill uppnå då. Så man kan kontakta helpdesk@facebook.com, och så får man vilken Android-mobil du vill. Det är bara vilken du vill ha, så kommer du få den, tycker de. Och det här är ju ganska intressant. Vi pratade ganska långt och länge om det, just att, det är inte så konstigt egentligen, för det kanske är lite hipstas som är på Facebook. Jag tror många hipsters fortfarande använder iPhone. Men varför vill jag ha med det här ämnet egentligen? Jo, det är en liten bonusgrej som kommer mot slutet i den här artikeln. Och det är just det att det finns tydligen med Google Plus, men också för Google Plus-appen. Men de har någonting som heter Rage Shake.
för på sina interna versioner. Alla Facebook-anställda krävs att de använder en utvecklingsversion av Facebook-appen för motsvarande mobilplattform. Ännu en gång, dogfooding, använd den senaste versionen av Facebook för att se om någonting händer. Och om någonting hänger sig, då ska du skaka enheten. Du ska rage-shaka den. Vad händer då? Jo, då sparar den ner en liten debug-data och skickar till supportavdelningen varje gång du skakar enheten och den har hängt sig. Så de får lite debug-data. Jag tycker det är fantastiskt roligt, Jesper. Rage-shaka lite. Ja, det är roligt. Jag tycker det var roligt. Det är en kul, liten, rolig grej som man kan göra. Ja, nu har det hängt igen. Skakar man telefonen och så får de en liten debug-data att varför den hängde sig och allting. Fyndigt och roligt. Men det här med att... Alltså, varför är det så? Alltså, man kollar på de här bilderna som de här har med sig, länkat då på Facebook, så ser man ju liksom att Android, med all respekt nu då mot iPhone-användare, tokkrossar ju faktiskt iPhonen. I device shipments. Ser du bilden där jag pratar om, eller? Jag ser inte vilken bild du pratar om förrän alldeles strax. Nu ska vi få den. Ni får den i chatten också. Ja, det var långsamt. Men så det är väl så inte menar, så otippat, eller? Nej, inte otippat. Men vad får Facebook-utvecklarna att hålla fast vid iOS? Alltså för att det finns väl ingen hipster-faktor kvar över iOS eller iPhone, eller? Nej, kanske inte. Jo, det gör det visst. Någon sorts clueless hipster-lösning åtminstone. Men jag vet inte, den blev ju bra tidigare. Nu kan de ju fokusera. För att Android-versionen är väl fortfarande HTML5-baserad, va? Mm, eller hade den ens bli det? Ja, alltså överhuvudtaget har väl Facebooks varit unpar eller subpar. Facebooks mobilappar har inte varit bra. Och många tror att mobilplattformen kommer vara där Facebook börjar tjäna mycket pengar. Så att de drog väl tillbaka flera och sa att nu får vi fan göra om detta. Detta håller ju inte. Och jag kan väl tycka att den funkar på Android. Nu är ingen stor Facebook-användare, men det är inte sådär. Jag tycker du själv, Jesper, du lär mer Facebookig än vad jag är. Ja. Inte så mycket mobilappen faktiskt. Okej, hur konsumerar du Facebook då? I en helt vanlig webbläsare faktiskt. Så det första du gör när du vaknar är inte att titta på mobilen, vad som har hänt på Facebook sen somnade? Nej, det är det faktiskt inte. Det är väldigt sällan. Det är när man har tid över kanske och någonstans. Det är den nya cigaretten vid bussen är dra Facebook, Twitter, mail och kolla om det finns något nytt spel i schack, Rumble, den sortens varianter. Chatten är på det här lite om att tokkrossar, ta dig kronor istället, ingen konst att ge bort saker, hälsar han. Jag ska faktiskt bidra med en länk till chatten här, kan ju lägga den till dig också, kan lägga den i show notesen, som visar lite på ekonomiska statusen bland de här företagen. Ja, jo, det går bra för Apple, kan man väl summera det med, va? Ja, om vi nu måste ha en liten sån bitch off här, men vi använder ju öppen handflata. Men precis, för att vara snälla mot varandra. Inga märken i ansiktet. Så är det. Nu tror jag det kommer till länkar där i chatten också till dig, Jesper. Ja, där kom den, ja. Men som jag sa, vi har ju egentligen redan pratat om detta. Jag ville bara få med det mest för att få prata om rage shaking. Men det är roligt. Det är ett roligt ord också. Ja, men vad roligt. Bra, har du något mer att prata om, Jesper? Jag ska prata lite Apple versus Microsoft. Och i det här, just här så handlar det om deras butiker. För det är så att det har varit Black Friday i USA. Det är något som infaller den fjärde fredagen i november varje år. Det är precis efter Thanksgiving. Och det är på något sätt i USA, själva Black Friday, det sparkar igång själva julhandeln. Och det brukar firas utav både konsumenter och... Fan, sitter du och tittar på videon där igen, Tommy? Jag ser alltid hur huvudet lutar åt sidan. Förlåt. Men man ser inte att det är du, tyvärr. Ja, det är väl skönt. I alla fall, Black Friday. Konsumenter och butiker är överens om att idag är det låga priser som gäller. Idag ska det shoppas som bara tusan. Och Gene Munster och company på Piper Jaffray, de har gjort en tradition av att mäta lite trafik i butiker under just de här grejerna. Och det är oftast Apple de har kikat på och se vad det är för rullians och folk in i deras butiker. Men som en liten rolig utmaning eller uppgift detta året, så gjorde de så att de filmade ett par timmar, samma timmar, kamera realtid på en Apple Store och en Microsoft Store i samma shopping mall. Och sen analyserade de hur mycket folk som kom och gick, vad de köpte och för hur mycket och sånt.
Och det finns ju lite roliga siffror att ta till sig härifrån. Den första slutsatsen jag gjorde var att det är 47% färre besökare i en Microsoft-butik än i Apples butik. I Apples butik så sålde de 17,2 produkter per timme, medan Microsoft endast sålde 3,5 produkt på samma tid. Och då får man säga, utav Microsofts 3,5 produkter per timme så var faktiskt alla produkter utom två under den här mätperioden på ett par timmar Xbox-spel. I Apples butik så sålde de 11 iPads i timmen, och under den här tiden så sålde Microsoft faktiskt inte en enda Surface, trots att den ganska så saftigt marknadsförs i USA just nu. Sen har också Piper Jaffray-gänget här kommit fram till att det finns en anledning till att Apple har mycket mer trafik, för de jämför med förra året, och har de, jag tror det är 30% fler i sin butik under den här perioden än förra året, och de tror det har mycket att göra med folk som vill in och se och känna på iPad Mini, och det är inte säkert att de är där för att handla, men de vill känna på den, och det då bidrar till att trafiken går upp så pass mycket. Microsoft har ju verkligen lagt bredsida för att få ut sina Microsoft Surface tablets här, men Black Friday hade ju varit ett bra tillfälle att kränga den, men de kanske inte har vågat sänka priset tillräckligt på den för att få ut den. Men den kanske har lite längre startsträcka än man tror. Microsoft har inte den där instant appealen kanske. Fast de har ju pengarna att vänta också. Liksom. Det är ju inte bråttom för dem. Absolut. På något sätt att faktiskt sälja direkt, utan de jobbar nog i det långa loppet, om man säger så. Alltså om det skulle dra ut på tiden så är inte det stora problemet att konsumenternas intäkter uteblir, utan snarare att inte just utvecklarna, att inte de har tålamod att fortsätta. Om det inte tar fart så lägger de ner sin utveckling av whatevs. Jag håller med dig, och det är ganska kul fakta, eller vad ska jag säga, undersökning egentligen, för att 17,2 produkter per timme, och som du sa där, att det var mycket Xbox-spel för Microsofts del, och det, alltså, sätter ett Xbox-spel för 400 kronor kontra en iPad Mini för 4000 liksom, så bara är rena 3000. Pengar så, 3000, ja men ja, det ska vara rätt. Ja, men det ska vara rätt. Det är väl lättare att ta 10 gånger högre bara. Men alltså just att är det rätt metod av Microsoft att försöka efterapa Apple med Microsoft Stores? Med tanke på hur Windows 8 presenteras både i telefonform, i tabletform och i OS-form, så tycker jag att absolut. För det är som vi sa idag när vi träffades, du, jag, Magnus och Johan. Microsoft kör ju Apple Root här mer än Android-routen. Och det är inte bara i mobilvärlden, utan även tablet-svängen med hela sitt nya modern UI. Så absolut. Det behöver också bli en fokuserad upplevelse. Man kan ta 1 miljard laptops med den ena med större klisterlappar än den andra. Det måste bli mer fokuserat och lite mer. Du måste komma in i det snabbare på något sätt. Sen tror jag att vi är inte vana vid det. Att Microsoft håller på med sånt här. Så att det kommer att ta en liten stund innan det trillar över till deras fördel att de har valt det här spåret, tror jag. Så jag tycker inte de ska vara riktigt oroliga än. Finns det någon Microsoft Store i närheten av Sverige liksom, överhuvudtaget? Det tror jag inte. Tyskland finns det, va? Om inte jag minns fel. Allt finns i Tyskland. Ja, men precis. Så är det med Tyskland. Typiskt tyska. Typiskt. Ja. Nej, vi rullar vidare, tycker jag, med fler intressanta ämnen. Nu är det dags för ett Google-ämne. Nej, men det är ju drickdags. Jag är redan på gång här. Vilket film är det? Ja. Ja. Det är nämligen som så här att genom att skriva in koden stjärna, fyrkant, stjärna, fyrkant, 4636, fyrkant, stjärna, Jesper, i din Nexus 4, så kommer du till en specialmeny där du faktiskt kan aktivera LTE på Nexus 4. Jag har hört att inte det skulle gå överhuvudtaget för att den inte får ström. Spoiler alert. Jaha. Jag läste nyheten om det och så. Nej, jag ska vara tyst. Fortsätt du. Ja, tack så mycket. Och en person då, eller en kille eller tjej, några, jag vet inte vad det är riktigt i Kanada, har i alla fall provat sig fram till det här och visar en liten video på att det faktiskt kan få 4G-täckning med den här tekniken. I Kanada så används banden 1700 och 2100 megahertz, och de är tydligen då kompatibla med den LTE-radiomottagaren eller sändaren som finns i Nexus 4. Intressant är ju varför ens detta är en nyhet, är för att det finns inte LTE i Nexus 4, hävdar Google bestämt. Det är ingen LTE-telefon.
Och jag kan också nämna här för att ni svenskar som tänker att woohoo, jag har beställt min Nexus 4 och jag kommer att kunna köra LTE på den, så kommer det inte att funka. Vi svenskar kör ett helt annat band överhuvudtaget på en LTE, så det kommer inte att funka där. Men intressanta twisten här i storyn, det är att tekniksajten TechRadar hade en intervju med någon på LG som hävdar bestämt att modemet inte ska ha någon praktisk användning eftersom vitala komponenter fattas i Nexus 4. Dels behövs det en signalförstärkare och ett filter. Vad nu det kan vara, det är nog inte ett filter som vi tänker, utan någon form av filter som Nexus 4 inte ska ha inbyggt. LG hävdar bestämt att det här kommer inte att fungera på Nexus 4. Visst, du kan säkert aktivera den, kanske få någon mottagning på nätet, men du kommer inte kunna göra någonting med det nätet överhuvudtaget. Anledningen säger LG att varför finns ett LTE-modem överhuvudtaget i Nexus 4? Därför att de har byggt den på samma hårdvaruplattform som Optimus G. Och för att spara kostnader så tog de precis samma moderkort, kan man väl säga. Det heter nog inte det i mobilvärld. Men de tog precis samma grej och bara gjorde 1 miljon extra och la in i Nexus 4. Istället för att ta bort chippet helt enkelt och löda om med det. Jag vet inte, jag har ingen aning. Jag hittar ju på här som ni hör. Så, de borde ha fejkat då i Kanada, Jesper. Eller är det så att de bara visar att du går upp på LG E-nätet och sen inte gjorde mycket mer? Rör historia, men ni som hoppades på LTE, menar inte LG utan LTE, ni som hoppades på 4G-nät på era Nexus 4, kan skratta er sorgliga och ledsna, för det kommer inte hända. Så, tyvärr. Jag är ledsen att jag spoilade ditt ämne här. Jag ska lära mig att inte köra den metoden. Ja, men det här har jag hört om. Är det den som, och så fyller i med slutet på hela din historia. Det är som en film liksom. Är det här när han dör i slutet? Han dör i slutet. En klassiker. Ja, en klassiker. Sådana som har lyssnat på Slashat länge vet vad vi pratar om. För det har vi nog pratat om i något avsnitt någonstans. Så. Men Tommy, vi i Sverige, eller och när jag säger vi i Sverige, du och jag, har väl konstaterat gemensamt att LTE, det är inget det är ingenting vi står och faller på. Att det saknas än. Alltså, jag säger så här. Jag upplever att jag inte behöver snabbare mobilt nät överhuvudtaget. När jag surfar. 3G räcker, eller CDMA, eller HSDPA++. Det räcker så gott och väl för mina syften när jag på mobilen just. Jag behöver inte få ner mina tweets snabbare. Och här, det här står jag och säger nu, och om 5 år så kommer jag undra hur jag kunde överleva utan 5G. Liksom. Jag förstår att fallet är så, men den här kapprustningskampen som pågår om 4G-nät i Sverige går mig ganska mycket förbi. Det är inte intressant helt enkelt för min del. Medhåll, bra. Annars finns det ju wifi för allt annat, kan jag tycka. Man behöver ladda ner någonting lagligt på nätet. Ja, man har ju faktiskt wifi nästan till överallt. Jag kanske inte ute och åker tillräckligt mycket för att känna behovet av bra, stabil, snabb bredband på mobilnätet. Så kan det vara. Nej, men även då så tycker jag liksom att när man väl håller på med till exempel GPSen, och den håller på att ladda ner kartor i realtid. Även då tycker jag att 3G-nätet fungerar alldeles utmärkt. Det är liksom, i alla fall med Google Maps, men då kan man ju precacha mycket också naturligtvis. Men nej, alltså, nej, som sagt, jag raljerar och repeterar mig själv här. Men jag ser inte den obehagliga användningen för min del i alla fall. Det var det som skulle kunna vara en fördel, kanske om det är lite mindre trångt på 4G-nätet. Och det på något sätt kanske är bättre mottagning och kvalitet i samtalen. Det skulle vara intressant i sådana fall, men nej, jag vet inte. Ja, om jag får välja mellan dubbelt så mycket batteritid eller LTE, så kommer batteritid vara mitt första val om det står mellan de två för en tid framöver. Hell yes. Hell yes. Yes. Nog pratat om det. Nu ska vi prata Facebook igen. För den som besöker Facebook med jämna mellanrum kan, eller bör kanske till och med ha sett att många där ute kopierar och klistrar in ett lite längre inlägg av varianten en legal notice där personen i fråga inte accepterar, vad ska man säga, man accepterar inte Facebooks förändringar i användaravtal och deras policies, och att du då genom att posta den här så har inte Facebook rätt att applicera sina terms and policies på dig och dina konton. Den här informationen tyckte jag var viktig att sprida, att det är bara ett hittepå, det är bara lagligt blajblaj som någon har klistrat ihop. Det betyder ingenting, den hänvisar inte till lagar och regler som är applicerbara i det här fallet, utan det enda ni behöver veta är att du kan inte i efterhand avsäga dig eller tacka nej till terms and policies som du har godkänt när du blev kund.
Så har, har du redan signat upp för ett Facebook-konto så accepterar du allt deras policies säger från början framåt och även när de förändras. Det enda du kan göra som kund är att försöka, du har egentligen tre alternativ. Du kan välja att inte skaffa ett Facebook-konto. Du kan förhandla med Facebook, hur lätt det nu är, men det finns en del sådana petitions mot Facebook för lite förändringar i avtalen. Du kan lobba för att de här policiesna inte ska försvinna, men att de ska förändras och uppdateras. Och det har också hänt några gånger när backlashen blir lite för stor så har Facebook ändrat lite. Och det sista alternativet är att säga upp sitt Facebook-konto. Det spelar ingen som helst roll vad du postar på din profil om din rätt till din content. Det spelar ingen som helst roll. Och för att ännu klargöra lite närmare, det är faktiskt så att alla bilder, allting som du lägger på din profil, du har personligen din egna intellectual property. Det är du som äger rätten till alla dina prylar. Facebook har däremot fri rätt att distribuera sakerna och det har att göra med att ditt content delas med dina vänner. Och om du har ställt in dina privacy settings att dela med alla så delas den. Och det är hela egentligen där det här policyn ligger på. Och det är också anledningen till att de har rätt att sprida den. För de sprider det till dina vänner. För det händer inte per automatik. Så ditt content är ditt content. Något som är värt att notera är att om du säger upp ditt konto utan att ta bort alla dina saker, så har ju de fortfarande rätten att distribuera det. Och då handlar det i någon sorts limboläge där. Så att vill du nu verkligen inte vara med på Facebooks lekregler så får du tömma ditt konto och stänga ner det. Mm. Vilket låter lite jobbigt för att villigt erkänna. Bäst kanske kan vara att inte lägga upp sin fantastiskt, potentiellt i framtiden dyra konst som högupplösta bilder på Facebook. Utan håll dig till bilder på maträtter, julbord, fötter vid sandstranden och den sortens bilder. Så tycker det låter som en bra idé. Ja, så vet ni det. Jag har inte så mycket att säga där, Jesper. Nej, bra. Det här är samhällsinformation. Sluta posta crap om att ni avsäger er Facebooks lagar och regler, för det kan ni inte, för ni har redan godkänt dem och då är det kört. Sucks to be you, som vi ungdomar säger. Just det. Ser också som en liten bonusnyhet. Det var bra så, eller? Det var mer samhällsnytta. Det blev nästan för långt. Hade jag så hade jag kunnat ta tillbaka lite, men jag känner mig klar. Jag kan också nämna som en liten passus här, detta är inte mitt ämne, men det är att Doom 3-källkoden av BFG Edition har släppts igår faktiskt av Carmack och gänget på ID Software, tror jag. Finns på GitHub om man vill se hur Doom 3 är kodat. Grymt kul faktiskt som kodare att de släpper sådana här grejer som faktiskt är så professionellt det bara kan bli. Om man får, speciellt om man då är 3D-spelsutvecklare, att förstå lite mer hur gjorde de allt det där i Doom 3. En sak är att Doom 1-koden liksom, eller Doom-koden. Okej, det var ju kul på sitt sätt, men Doom 3 är ju inte mycket mer än kanske 5 år gammalt eller 6 år gammalt. Kan man lära sig ett och annat, Jesper? Kan man. Men det var inte mitt ämne, utan mitt sista ämne den här veckan faktiskt ska handla om lite statistik. Inte mycket statistik, utan en enda siffra. 10 miljoner. Det är nämligen så många bilder som postades på Instagram med hashtaggen Thanksgiving under Thanksgiving-helgen i USA. Låt mig säga, det är bilder på mat. Ja, men förmodligen. Jag kan rätt tänka mig det. Och som de säger, en bild säger definitivt mer än 1000 ord. Och det är imponerande rekord faktiskt. Jag menar att, ja, och det är ett nytt rekord även för Instagram då. 10 miljoner bilder med folk som skriver om Thanksgiving. 10 miljoner bilder i riktigt dåliga filter. Kan också man tycka, naturligtvis. Så att, men vi pratar ju ganska mycket om Facebooks köp av Instagram. Men det känns som Instagram går som tåget. Och det kanske inte var ett så dumt köp trots allt då, Jesper. Det är inga pengar in, men ändå. Får se vad de gör med det där. Och det, sådär, det var en liten siffra bara jag ville få med mot slutet. Jag har eller kanske en liten bonusnyhet till, Jesper, om du har ett ämne till. Ja, jag har ett ämne till. En sista, för du var ju uppmärksam nog att se att jag redan hade plockat ett ämne som jag inte hade att göra med. Jag redan glömt vilket det var, men det var säkert inget intressant. Så jag fick hitta ett backup-ämne och då kom det passande sig att Best Buy i Kanada råkade läcka en liten bild om vad man kan köpa framgent här. Det var nämligen en bild på en ny spelkonsol och det är inte Nintendo Wii U, utan det är Nintendo som gör en Sony, kan man säga, genom att släppa en Wii Mini.
Och Best Buys sida försvann ju rätt snabbt. Men insåg, Nintendo insåg i alla fall att nätet hade ju fått nys om det här ändå och gjorde det enda rätta och publicerade det, den officiella nyheten att det kommer en Wii Mini. En liten pryl som, ja, så här långt så är den ju bara presenterad för just Kanada. Vi får väl nästan förutsätta att den kommer dyka upp överallt. Och kanske på sikt även ersätta Nintendo Wii, den standardversionen. Kanske säger jag, för jag kommer till vad skillnaden är. För vi är ju vana vid att Sony minskar ner sin storlek på sina PlayStation-enheter och oftast med bibehållen funktionalitet, more or less. Wii Mini har tagit en liten annan approach. För det första så har den ju naturligtvis blivit mindre. Och jag kan inte komma på något annat sätt att beskriva den som en sån där designer-hårddisk, extern disk från, vad heter de, Lazy, säger vi. Mm. En röd liten grunka med en svart låda med en röd ram runt. En liten pryl. $100 kommer den kosta i Kanada, och vad får man då för det här? Jo, man får allting som en Nintendo Wii innehåller, men du får inget stöd för, du har inget bakåtkompatibilitetsstöd mot GameCube-spel. Och ännu värre, den har ingen internetanslutning, så det blir ingen billig Netflix-spelare eller något sånt heller. Maskinen kommer vara helt inriktad på Wii-spel och marknadsföringsmässigt sett så ska den väl egentligen säljas in som den extra Wii-konsolen i källaren, typ i tv-rummet hemma, som ett komplement till dina andra konsoler. Och på tal om konsoler, Tommy. Mm-hmm. Det är faktiskt en poll vi skulle ha haft den här veckan, men jag kommer putta den till nästa vecka, så jag har redan bestämt nästa veckas poll, för det kommer ett oerhört bra förslag från Magnus som ligger i våran veckans forum, tror jag. Vi kan väl gemensamt försöka komma ihåg att ta den, för den är nämligen konsolrelaterad och mycket intressant. Wii Mini alltså, det är inte ett helt dumt beslut av Nintendo, kan jag väl tycka heller. Det var intressant, för jag tänkte, när den inte kunde bli mer ointressant så blev den det. Jo, men tänk så här, kanske en familj på en budget liksom, så kanske inte kan slänga ut 3000 spänn på en spelkonsol, och barnen vill spela lite $100 i svenska kronor med moms, det är under 1000-lappen. Det kan vara den perfekta julklappen. Men och då är ju frågan, vad kostar ett Nintendo Wii då? Det kan ju inte kosta över 1500 spänn, eller? Jag vet jag inte. Vad prisjaktar snabbt. Ett fel inträffade. Ah. Jag är för klar. Ja, du kör Mac, eller? Ja, Nintendo det. Wii från 1390. 1190 går det till och med att få. Med Mario Kart Wii Pack. Jag hade inte backat nätstödet där. Inte för att jag använder nätet på en konsol i någon större utsträckning. Men det finns mycket elektronik där ute i världen för en $100 sedel med internet. Det känns som. Mm. Å andra sidan, de vill väl inte kannibalisera heller på sin existerande. Det här skulle ha ersatt i så fall den gamla konsolen helt och hållet. Ja, men precis. Ja, jag fick för mig att Wii låg närmare 2000-lappen i alla fall, typ 1,9 och såna här grejer. Men Ja, det skiljer inte många hundralappar. Och vad var det? $100 introduktionspris med moms och tull och allting. Ja, det blir ju närmare 1000-lappen då. Faktiskt. Mm. Ja, du är inte lika optimistisk och positiv. Det finns ingen USB-port på den här rackan, så man ändå kan få lite internet-connectivity. Ja, inte någon port du lär kunna använda i alla fall. Det är väl bara för disk i så fall. Mm. Informationen är fortfarande ganska så fattig. Den här konsolen. Ja. Nintendo har nog inte läckt mer än de behövde för att mota Best Buy-fadäsen i grind. Mm. Jag har det. Ja. Ska jag ta det sista lilla bordet? Det är ju egentligen bara PR för mig själv. Med sista ämne. Får jag ta det? PR away. Nej, som ni vet, jag gillar ju att prata och låta allmänt och i synnerhet. Så jag har faktiskt börjat med ett litet roligt tilltag som heter Tommy's Rant. Ja. Det är inte mycket svårare än så att jag faktiskt sätter på en videokamera när jag kör bilen till jobbet och tjötar om allt möjligt skit. Idag pratar jag om en Roomba, om man ska köpa den eller inte. Väldigt avslappnat, väldigt oprofessionellt, men jag kan tänka mig att några av er lyssnare kan vara nyfikna på det. Jag har också valt det konstiga tilltaget att jag bara kör det på Google Plus och YouTube naturligtvis. Så ni kan följa nyfikna på det. Jag utgår från att ni kan googla som chefer. Om ni behöver hitta det på något vänster. Vad säger du, Jipen? Är vi nöjda så kanske?
Ja, vi kan väl bara passa på än en gång nämna slashat.tv för den som vill kika in på. Det är mycket, vi har varit lite visuella idag. Vi har pekat och grimaserat och vridit på huvuden och sånt där som verkligen gör det värt att titta på videofiden i HD. Eller inte. Men vill man kika på oss så är det slashat.tv där man hittar säkert hundratals avsnitt bakåt inklusive detta. Sen har vi forum.slashat.se där vi diskuterar, debatterar, löser problem och har det allmänt trevligt. Kommer med förslag på hur vi kan utveckla våran slashat beer drinking game eller wine drinking game eller whiskey drinking game, your poison of choice drinking game. Men även kommer med förslag på till exempel pollar och på roliga aktiviteter att hitta på. slashat.se/social är länkar till bloggar, Twitter och Facebook och gud vet allt. Typ. Där kan man hitta ett och annat faktiskt. Typ allt. Och nu sa faktiskt också magnusjonasson.com. Just det. Att nu har faktiskt finns det Wii Mini på den officiella Nintendo-sajten också. Upplagd där. Ja, jag ser det här. Den är röd och ser ut som en laserdisk. Ja, faktiskt. Så att de kanske pushar ut den lite bredare. Får vi hoppas. Att de inte hade med internet dock, det är konstigt. Det kunde bli den optimala Netflix-spelaren för extra rummet liksom. Eller för barnrummet. Konstigt. Ja, vi har släppt ämnet och vi kommer släppa veckans show. Det var alltså avsnitt 193 av slashat.se. Så Epe sa, ni hittar oss på massa olika ställen. Det säkraste bettet egentligen, det är väl att följa oss på Facebook. På facebook.com/slashat och likea där. Ni får gärna likea. Vi har ingen aning om varför ni ska likea eller vad vi har för värde av det i det långa loppet. Men gå in och likea. Det tycker vi om. Jag har inget mer att säga, Jesper. Det händer sällan. Ja, då ska vi inte dra ut på pinan utan vi får väl tacka för idag så gör vi om det här om en vecka med nästa veckas 194 blir det väl då. Just det. Då, nu blir det mycket Gangnam Style, Jesper Söderlund. Mycket whoop, nöje. Whoop, whoop. Eller hur den går nu, jag har redan glömt hur den går. Men ja, jag får öva igen. Du får göra det. Men till nästa vecka, ha det gott och säg så bra, fint tack. Hej.